No, it's off to work for another adventurous evening at the theater. I feel like I should do something interesting. Like faint. In today's episode, how do you do, Interwebbers? Welcome today. I've been sort of flat out lying on my back editing movies on my camera because I do feel like maybe I have an allergic reaction to something, to this spring, or it's a cold, and I might have broken a rib, or I might just have bruised a rib. So either way, I'm sort of incapacitated. No, it's off to work for another adventurous evening at the theater. I feel like I should do something interesting. Like faint. So something tremendously fascinating and interesting for everyone is happening at the theater. Det här pågår en klippning, förstår jag. Ja, jag har klippt hela dagen idag. Vad har du klippt? Film. Och vad klipper David? Får. Det är roligt hur man kan liksom leka med de två olika. Ja. Jag tänkte klippa blommor, men det blev hår. Mm. Är du en liten blomma? Ja, om du var en blomma, vad skulle du vara för blomma? Jag vet inte. En dyr blomma. Men skulle du? Klippa till i alla fall. Han är från Göteborg. Jag tänkte att du kanske ville att jag skulle hålla. Nej, jag tänker att jag kommer dagen innan påsk också. Ja. Du tror att du kommer dagen innan påsk. Hörde du, vad hade... We got nice visitors. This is Matthias. Hello. He works at another theater and he's come here for some expert advice from this expert advisor. Yeah, advisor. And these are Jonas Gardell's pants, who's sort of gone to rack and ruin. Mattias, är du nöjd med bemötandet och resultatet? Jag är jättenöjd, tack. Tack Joakim. Och Christian, är du nöjd med ditt arbete? Absolut. Bra. Alla är nöjda på den här teatern, jag bara säger det. Everyone's coming for a visit. This is Gunnar and he wants to... I want to cut this up. Okej. Vad ska du nu, Mattias, då? Jag ska till Djurgården. Och vad göra vad? Jag ska till cirkus. Och göra vad? Kostyma mig. På Jonas Gardells. Det är verkligen svårt att slita. Man får verkligen slita ut ord. Vad heter föreställningen? Queen of fucking everything. Men sluta så här. Bra, Christian. Visa hur illa du tog upp. Bra. Tack för besöket, Gunnar. Christian berättar hur jag bröt mitt revben. Ja, du förstår. Han skulle unna sig en god glass. Vegansk sak, såklart. Så då ligger där i frysdisken. Ligger han där i frysdisken? Nej, inte han. Men glassen ligger längst in och det är bara två paket kvar. Ja. Så han måste då hasa sig upp på den här kanten. Jaha. För att sträcka sig och nå. Och då när han lägger hela tyngden på det så bara knack. Just. Knackar det till där i det benen. Så han är för tung. Han är för tung för att och man vill fortfarande äta glass och därför blir det revbenet. Det är hemskt. Ja, det är hemskt. Oh, this is how I broke my rib. Look at this background. No, I'm too far away. Get a bit closer. So, here. Hello. I am out in the country, walking. Oh, wait. The hills are alive with the song of beauty. Christian is going to tell me about a new app. Food app he's found, and he can really vouch for that. It's a great app, right? Well, I haven't tried it, but it's very popular. Yeah, I think it's gonna be. What's the name of the app? Karma appen. Oh yes, I've heard of it. Karma. You can get food from restaurants that they sort of will throw away. Christian, om du fick välja, vore du tant brun, tant grön eller tant gradelin? Tant grön.
Om du fick välja, vore du tant grön, tant brun eller tant gradelin? Kan man göra en kombo av alla? Ja, då blir det då. Tant. Tant rainbow. Ja. Tant rainbow. Ja, helt plötsligt blev jag jävligt mycket queer. Eller vad heter det? Nej, jag skulle säga pride. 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 Säg att det har börjat redan. Det har börjat redan. Okej, allihopa, Tommy Körberg. Vad är det för märkvärdigt? Där ska du snabbt bli på. Med Hedenfelt. Now the day is over. And this is a singing piece of film. So what's happened? Nothing unusual. It's not unusual to play theater musicals. See you tomorrow. Bye-bye. I'm going downstairs to collect things. Can you hear that applause? Maybe not. No, we can hear it.